Det är något fängslande med godsfinke från förr. LSSJ G239 hette du när du var ny. Och då rullade du på Lidköping-Skara-Stenstorps järnväg. Du är nästan 150 år nu. Och det är en ansenlig ålder för ett svenskt järnvägsfordon det. Senare i ditt liv stod du på bangården i Vara. Full av sopor och bråte sägs det. Då som barngårdsvagn vid SJ. Med ett nummer och ett littera som jag dock har lovat dyrt och heligt att inte berätta. Då vagnen inte vill skylta för mycket med sin historia och både det ena och det andra som denna har varit med om. Nu står du här i museihallen i Anten. Du har gjutna skivhjul du. Det är ovanligt. Det vanliga för din typ av järnvägsfordon, det är ekorrhjul. Ekerhjul. Även om godsvagnar också kan fastna i ekorrhjulet och bara rulla på. Fast denna finka står ju nu mestadels still. Du har förresten under en stor del av ditt liv levt med ekorrhjulen. Ekerhjulen. Du förtjänar nog lite lugn nu med skivhjul med hänsyn till din höga ålder. Du är inte så stor du. Drygt 5 meter lång, drygt 2 meter bred och nära 3 ton tung. Och du ser ut som så många andra smalspåriga finkor på mindre banor en gång i tiden gjorde. Du är ju ungefär lika tung du som vikten som du lastar, omkring 3 ton. Du föddes i Kristinehamn på Kristinehamns mekaniska verkstad så tidigt som 1875. Det är tidigt järnvägshistoriskt det i Sverige. Det var vid denna tid ungefär på 1870-talet som järnvägsbyggandet verkligen började komma igång ordentligt i Sverige. Och kungarna Karl XV och sedan Oscar II fick inviga många järnvägar och träffa en och annan trevlig ung dam. Det sägs ju i alla fall att särskilt Karl XV lär ha varit mycket intresserad av detta. Inte konstigt att Oscar II vid denna tid skaffades ett eget kungatåg för honom och drottning Sofia med 5 vagnar. Det blev ju mycket resande och många järnvägsinvigningar. Många järnvägsinvigningar. Du är nog väldigt långt ifrån en kungavagn, du gamla goa godsfinka. Här är du lastad med mycket spännande, som flaskor och lådor av olika slag, olika typer av resväskor och en rulle taggtråd, en gammal hederlig barnvagn, tvättbrädor, 2 vågar och så mycket annat spännande. Du är som en rullande friggebod, både till yta och innehåll. Tänk ändå att år 1875 kunna transportera omkring 3 ton. Och tänk vad många ton som måste ha rullat på LSSJ-spår under de nära 90 år som banans spår trafikerades mellan 1872 och 1961. Jag undrar om någon fånge någonsin har rest i denna finka. Det har kanske aldrig hänt. Och kanske har inte heller någon fink byggt bo i den. Även om den ju hade varit en rejäl fågelholk i så fall. Nej, man ska nog välja den smala vägen ändå. För det sägs ju att motsatsen leder till undergången. Som seriöst
lär ha framförts som en åsikt av en kyrkoherde i prästeståndet i diskussionen om val av spårvidd i 1800-talets debatt om järnvägens vara och icke vara i Sverige. Detta är ju i alla fall det smala spåret ändå. Och väljer man detta, då åker man nog inte i finkan ändå.